uppe i 14. En rät linje skär grafen till andragradsfunktionen y är lika med 4x. Jag skriver y är lika med 4x. Så drar jag x upp till 2. Så drar jag med x. Nej, 3. Så drar jag med 3. Så. Där x är lika med 1. Så jag skriver här x är lika med 1. Vi letar efter y. Sen. Och sen x är lika med 4 och vi letar efter y också. Så att vi får två punkter. Vi kan använda den här ekvationen. Så 4 multiplicerar med 1, så drar med 1 upp till 2, så drar med 3. Så har vi 4, så drar med 1, så drar med 3. Då har vi 0. Så vår punkt är 1 och 0. Den andra punkten har vi 4 multiplicerar med 4. Så tar jag med 4 upp till 2, så tar jag med 3. Så får vi 16, så tar jag med 16, så tar jag med 3. Så har vi negativ 3. Så har vi den andra punkten, 4 och 3. Nu den rätt linjen så har vi y är lika med kx, och därmed m, det är den som letar efter. Ser ni att vi har negativ där, så det kan hända att den ser ut så här, punkten där. Och punkten där. Så det kan se ut så. Eller punkten där och punkten där. Det kan se ut så istället. Det vet inte vi än. Okej? Vi letar efter k först. Så k är y sub 2. Så tar vi med y sub 1. Dividar med x sub 2. Så tar vi med x sub 1. Y sub 2 kan vi börja med 3. Så 3. Så tar vi med 0. Dividar med 4. Så tar vi med 1. Därför att vi började med 3 så vi måste börja med 4 igen. Så har vi. Oj, sant. Det är negativ 3. Förlåt. Det är negativ 3. Så negativ 3 dividerar med 3 så har vi negativ 1. Nu när vi vet vad är k så kan vi leta efter m också. X är med m. Vi kan använda den här punkten. Kanske det är lättare. Så har vi 0 är lika med. Negativ 1 multiplicerar med 1 adderar med m. Så har vi 0. Negativ 1 adderar med m. Om vi adderar båda led med, inte m, men med 1. Så adderar vi båda led med 1. Den här blir 0. Så har vi m är lika med 1. Så den funktionen är y är lika med negativ x adderar med. Om ni vill så visar jag med grafen hur den ser ut. Jag har skrivit funktionerna här nu. 4x minus x upp till 2 minus 3. Och sen negativ x plus 1 då. Om vi draw f6 så ser ni där också. Den funktionen. Och vi ska titta på gesol där då. Intersection f5 igen. Så ser vi att x när x är lika med 1, y är lika med 0. Och när x är lika med 4, y är lika med negativ 3. Det vill säga, då har vi skrivit vår funktion, den här funktionen, rätt. Alltså y är lika med negativ x plus 1.